Välkomna, om jag får lite ljud också. Tack. Välkomna till ännu en temakväll i vår långa serie om svenska värderingar. Det var 9 temakvällar, nu har de blivit 12, för jag vill ha till en om vad fredsrörelsen säger när det gäller Ukraina-kriget. Vi la till en om varför vi tog hit Fredrik Federley, vilket visade sig vara kontroversiellt. Och så kommer också en flyktingdebatt framöver här den 26 april. En förändring i serien också är att en Ann Heberlein som skulle varit här i mars, hon kommer istället nästa tisdag, den 12. Men ikväll har vi glädjen att ha Sven-Erik Lidman här. Legendarisk skulle jag säga, professor i idé- och lärdomshistoria i Göteborgs universitet. Och Vänsterpartiet är inbjudna. Sven-Erik är inte medlem, har inte varit medlem, men han har accepterat att associeras på något sätt ändå till Vänsterpartiet. Så har jag sagt det också. Ja. Så att det finns lite material om ni undrar någonting inför valet här. Vi kör som vanligt att vi börjar med ett föredrag på ungefär 45 minuter åt den stilen. Och sen är det öppet för samtal. Och ni som följer oss på nätet kan också via kommentarsfältet ställa frågor där i kommentarsfältet. Så läser vi upp dem här inne. Men nu lämnar jag över till dig Sven-Erik. Varsågod. Sätta min mobil på stör ej och flygplansläge så att den inte börjar ringa. Ja, det är väldigt skojigt att vara här. Jag beklagar att jag sitter ner. Men det är detta att jag har artros i knäna och väldigt svårt att stå länge. Men jag går på någon sorts gåkurs och alldeles börjat. Som finns här i Mölndal faktiskt. Så att jag hoppas att nästa gång jag kommer hit, om jag blir bjuden fler gånger, så ska jag kunna stå den gången. Men nu är det att knäna skulle säga nej till detta. Men det jag ska tala om i kväll är alltså: kan frihet och jämlikhet förenas? På ett sätt är det en kontroversiell fråga, detta har det visat sig. Men ja, jag ska bena ut det. Men först måste jag ju säga detta att när vi talade om denna föreläsning för ganska länge sedan, så visste vi inte att det nu i april och ända sedan den 24 februari skulle rasa ett fruktansvärt förhärjande och grymt angreppskrig i Europa. Men det är liksom detta som finns hela tiden. Om vi inte har det i fokus, så finns det hela tiden i bakhuvudet. Det är liksom den mörka fonden mot allting här. Och jag är som så många andra oroliga för att liksom konsekvenserna, att vi reagerar liksom på fel sätt och så inför detta, inför det fasansfulla som sker. Man kan säga att frihet har ju med detta fått en laddning som den hela tiden egentligen har haft, men det har blivit ännu mer markerat på det sättet. Alltså det frihetsbegrepp som ju var så centralt till exempel i det gamla antika Grekland, när man alltså talade om grekernas, ja, atenarnas och andras, spartanernas krig mot perserna så där strax före år 500 före vår tideräkning. Då var det ju detta att det var ett frihetskrig man talade om. Det var grekerna som annars hade blivit underkyvade av den här enorma persiska stormakten som det fanns då, som det första stora imperiet i världen. Vi kan ju säga efteråt, och det säger de som känner till Persiens historia, att det var ju en högkultur på den tiden. Men det är klart att grekernas speciella frihet, grekernas så småningom demokratiska utveckling, den speciella demokrati man hade ju inte blivit av. Alltså då såg man, som man väl hade gjort även tidigare runt om i världen, detta att dö för sitt land eller för sin stad, att det var något, ett stort offer som man gjorde för frihetens skull. Och det finns ju
så är människor nu i Ukraina som dör för landets frihet. Det är ju ingen tvekan om detta. Alltså jag tycker att det är fasansfullt på ett sätt. Dessa unga människor och gamla människor, medelålders människor, men som offras i krig. Alltså som inte får leva hela sina liv. Men vi har ju än så länge den stora fördelen att vi kan leva också till vi blir gamla. Ja, man brukar ha glädje av att titta på ord. Till exempel ordet frihet. Vad är egentligen ursprunget till detta ord? Det ordet frihet. Är det att på svenska, precis som på alla andra språk, jag har någon aning om, jag tror att det är så på alla språk, så är det ett uråldrigt ord. Alltså. Väldigt gammalt ord. Det är ett urgermanskt ord, det som vi har, alltså fri. Det heter ungefär fri ursprungligen, men det är det samma som free på engelska, frei på tyska och likadant på danska och norska och så vidare. Och den ursprungliga innebörden av fri, det är egentligen att ha en fri hals. Att man inte har ett halsjärn. Alltså att man inte är slav. Det är den ursprungliga betydelsen detta. Det är för övrigt samma ord som ett ord som är viktigt i denna lokal, nämligen frälsa. Det har samma ursprung. Alltså. Det är detta att man är liksom räddad från den totala underkastelsen. Jag tycker det är ett väldigt fint ord egentligen, detta frihet. Och det är på andra, på romanska språk eller på klassisk grekiska eller teoria, på ryska heter det svaboda och så vidare. Att de där grundläggande orden, om man kan hålla deras innebörd, alltså den ursprungliga innebörden att fri är att inte vara totalt underkastad någon annan människas vilja. Att detta är någonting fullständigt grundläggande i betydelsen. Detta att ha halsen fri. Alltså det, som sagt, det är någonting grundläggande som är viktigt fortfarande idag. Där vi kan känna igen oss själva, vår situation i detta. Men det är ju också alltså det att vi kan känna igen den är också en förutsättning för att vi ska kunna tala vidare om det. För att vi ska kunna fördjupa det hela. Och sen, då vet vi ju detta att i själva verket så är vi inte fullständigt fria. Det finns ingen totalt suverän frihet. Ingen människa kan uppleva detta. Vi har till exempel alltid våra kroppar att bära omkring på. Och det är vi själva detta som är detta. Men de underkastar sin tyngdlag och sitt åldrande och kan drabbas av sjukdomar och så vidare. Att det är... Redan där finns en begränsning av vår totala frihet. Ett litet barn kan inbilla sig att om hon eller han bara får göra som hon vill så är friheten total där. Men det vet vi ju att så är det inte. Om man släpper ett barn totalt fritt, det är livsfarligt för barnet. Men alltså själva idén är väldigt viktig. Alltså detta där lilla barnet som säger kan själv. Det är bland de första två ordsmeningar som ett litet barn kan säga. Kan själv. Det tycker jag är viktigt. Att det har något grundläggande med frihet att göra. Men man kan aldrig fullständigt själv. Man är alltid beroende av. Också vi lever i ett samhälle där vi är beroende av så oerhört mycket. Vi är beroende av allt det vi lever av på olika sätt. Av andra människors hjälp. Det är klart vi har ett grundläggande behov av våra nära och kära. Som vi förhoppningsvis har. Av våra vänner. Så länge vi har ett arbete. Och arbetar ju även när vi har slutat att ta ett arbete. Tror jag. Så är
är vi så att säga helt som inne i detta. Det är en viktig del, alltså arbetet är en viktig del av vår frihet. Alltså förlorar vi arbetet, blir arbetslösa, så är det alltså en väldig ofrihet på alla möjliga sätt som man kan lätt se. Vi behöver ett ordnat samhälle. Och ett samhälle, måste man väl också säga, som ställer rimliga krav på oss. Vi är i alla fall, om vi har inkomster, vi skattebetalar, men också på andra sätt, att vi följer de regler som finns i samhället. Det är också viktigt. I utbyte får vi ju både skydd och omsorg. Jag tycker det är väldigt viktigt att betona det här med omsorg. Jag läste en artikel för en tid sedan. Hon sa att på tal om, ja, det var en kollega till mig, hans dotter Nadja Ambjörnsson, hon hade dött tidigare år, var svårt handikappad. Det som skrev en artikel, och det är en bok som Nadjas syster hade skrivit, det skrev detta att omsorgssamhället är väl egentligen det allra djupaste samhället vi har. Det är det mest egentliga samhället vi har. Och det kan man märka i synnerhet när man, om man blir lite sjuk och krasslig eller allmänt gammal eller så. Att det är enormt viktigt att det fungerar. Och man kan väl säga tyvärr att det inte fungerar för alla nu för tiden. Men som sagt, allt det där är en del av vår frihet, men samtidigt sådant som begränsar vår frihet i en mening, alltså frihet i meningen godtycke, som jag tycker är ett godtycke. Det är ju detta, vi gör vad vi vill. För mig är inte det frihet, utan det är någon sorts nonchalans gentemot andra människor, men som blir en nonchalans mot en själv också. Vad det är. Men gör man vad man vill? Jag skulle vilja hävda att ofta används ordet frihet idag rätt så ansvarslöst mot den här bakgrunden. Jag tycker att det finns väldigt mycket av reklamens språk som också tränger in alldeles för mycket i, också i politikens språk. Det är för mig obehagligt detta. Alltså man försöker invagga oss i att vi är på något sätt suveräna, fullständigt suveräna, förutsatt att vi har tillräckliga ekonomiska resurser. Det är ungefär detta som det kokas ner till det. Och visst är ekonomiska resurser viktiga för oss. De avgör i många sammanhang vår räckvidd i livet. Inte minst i vårt samhälle, men så är det i många samhällen. Jag hörde ett skakande reportage från Afghanistan om fattigdomen där. Att nu har regimen förbjudit stora opieodlingarna där. Och detta är många människors sista livshanke. Detta är det som ger upphov till så mycket elände i resten av världen med heroinmissbruk och så vidare. Ekonomiska resurser är viktiga. Fattigdomen är någonting förskräckligt. Alltså fattigdom, en fattigdom som man lever i är som ett slags förbannelse. Va? Man är alltid påverkad av denna fattigdom. Vi tror att de flesta av oss tillhör ändå de relativt gynnade. Men det är väldigt viktigt. Men jag kan säga mig själv att jag är gynnad, att det är viktigt att vi lever oss in i detta. Påminns om detta, alltså hur svårt det är att vara fattig. Men det är som reklammakarna försöker få oss att glömma det här. Och en del politiker gör det också. Jag kan säga att jag tycker att när man likställer frihet med valfrihet så reducerar man frihetsbegreppet väldigt mycket. Då ska jag genast tillägga att jag tycker samtidigt att det är väldigt viktigt att vi har en grundläggande valfrihet i ett antal sammanhang. Jag var under
70- och 80-talen rätt mycket, både i det som då hette Sovjetunionen och jag var lite i Tjeckoslovakien och Bulgarien och Polen. Men framför allt så var jag i Östtyskland, alltså det som då hette DDR. Där jag hade för övrigt väldigt många vänner i sig som var de flesta av dem kritiska till regimen, men var det på ett, som jag tyckte, vettigt sätt. Men det som var så nedslående där var ju affärerna där hyllorna gapade tomma. Va? Det var ett obehag i detta. Man kunde se, inte framförallt i Sovjet, men även på de andra hållen, att det fanns så väldigt lite att välja mellan. Ja, men i Sovjet var det väldigt mycket konserverade gurkor och sånt där som fanns på hyllorna ungefär. Lite till. Men att det är något som jag absolut inte ser som ett mål, utan tvärtom något väldigt negativt. Det var också begränsningar i den kulturella friheten som var väldigt påtagligt. Men man tänker utbudet av musik var i högsta grad på det sättet. Ett sådant samhälle kan inte vara ett ideal. Vi behöver alltså valfrihet. Men frihet för mig är inte bara valfrihet. Det är som grundläggande för mig. Att valfriheten är en nödvändig del av friheten. Men friheten är någonting mer. Om vi ska utvecklas till att leva som fullvärdiga människor. Valfriheten är en del av friheten. Men är det enda så reduceras vi enbart till konsumenter. Jag tycker det är väldigt viktigt att vi i vårt samhälle så lätt reduceras just till konsumenter. Att vi är som säger, de gapande munnarna ungefär som ska svälja och ta emot. Och det är klart, vi måste konsumera, annars dör vi. Det är väldigt enkelt. Det är livets självklara grundsten. Det är så för oss som för alla andra levande varelser. Men om det mänskliga livet bara blir att konsumera, att välja mellan ett enormt utbud av varor, så blir det mycket, mycket tomt. Jag råkade se på tv någon gång ett program, jag kommer inte ihåg vad det var för ett program, men det var i alla fall det här om att människor nu kan per postorder beställa en oändlig massa varor, inte minst från Kina. Enorma berg av paket. Och det var en kvinna där som hade ett helt rum fullt med emballage från alla paket och så där. Hon sa att hon brukade köpa kläder, och då köpte hon för säkert skull två olika storlekar för att se vilken som passade bäst. Alltså hon var som en skräckbild av en konsument, kan vi säga. Detta att bara välja olika varor och sedan vad finns det mer i livet. När jag säger att livet måste vara något mer än det vi kan köpa för att det ska bli riktigt värdefullt för oss, då menar jag något som man kan beteckna med ett ord som kanske inte är det allra vanligaste, men som jag tycker är ganska viktigt, nämligen existentiellt. Vi har alla en existens. Va? Vi finns till. Alltså det är, på ett sätt så är det en väldig slump att vi finns till. Det är en oändlig massa slumpartade sammanträffanden som gör att vi finns till. Inte bara rent biologiskt, utan att just våra föräldrar träffades och kom varandra så nära att vi blev till. Att deras föräldrar i sin tur och så vidare, generation efter generation. Vi är enormt tillfälliga varelser. Och då, alltså, det kan vi uppleva som är vår existens, att vi finns. Vi finns. En gång fanns vi inte, en gång kom vi inte att finnas. Men det som finns däremellan, det är vår existens. Det är där vi finns. Denna existens är ju på något sätt alltid ett under och någonting märkvärdigt för oss. Jag kommer inte ihåg, men jag har varit med om väldigt många barn som har fått insikten att de till exempel är dödliga.
Det är väl någon gång mellan 2 och 3 års ålder tror jag. De har börjat få lite språk och så. Hade ett barnbarn som nu är lite äldre, men när hon var kanske 2,5 år så kom jag ihåg att hon sa till mig plötsligt att Irma vill inte dö. Irma vill inte vara död, för då kan Irma inte gå. Jag tyckte det var så oerhört fint det där. Och jag var som alla andra vuxna så oerhört tafatt inför detta. Och sa, men det ska dröja länge, länge innan du ska dö. Det blir lång tid. Det är precis som alla vuxna säger till barn. Men det är någonting helt avgörande som händer i en människas liv då. Alltså ens existens är ändlig. Man finns, och det är självklart att man finns. Ett dag kommer man inte att finnas. Men jag menar att just detta oerhört elementära, oerhört enkla faktum att vi finns. Att detta är utgångspunkten för mig, det som är det stora med friheten. Detta. Så länge vi kan liksom välja där vad vi kan göra av detta liv. Jag kommer ihåg att det är många människor som på grund av fattigdom, sjukdom, olycka och så vidare inte kan välja. Eller ålderdom ska man säga också, att man inte kan välja. Och det är med samma en begränsning i existensen, i tillvaron. Tillvaro är ett fint ord på svenska som man också kan säga. Det existentiella är ju sedan, vad kan man göra av detta liv som man plötsligt befinner sig i? Man har inte blivit tillfrågad, vill du leva eller sånt där, utan plötsligt är man ett litet barn och sen lever man sitt liv. Och man har en levnadsbana. Vad blir denna levnadsbana för något? Alltså, frihet är för mig framförallt detta att man har vissa möjligheter att påverka denna levnadsbana. Det finns tyvärr många människor som inte alls, eller mycket lite, kan välja sin levnadsbana. Men andra, alltså det är vad man blir för någonting. Vilket arbete man har, eller vilket arbete man inte får. Det är naturligtvis kärleken, det är barnen och så vidare. Jag var för några månader sedan ute på folkhögskolan i Angered, som originellt nog ligger i Hammarkullen. Och de flesta av mina åhörare kom från, alltså det var en folkhögskola, de kom från Somalia, en del kom från Irak, några kom från Afghanistan och så vidare. Och vi hade ett fantastiskt fint samtal om ett ämne som på ett sätt förefaller väldigt svenskt, eller i alla fall jamanskt, nämligen bildning. Det var inbjuden för att tala om detta, och det blev väldigt roligt för att kunde tala om detta, bolla detta mellan våra olika kulturer. De var så pass bra på svenska att de kunde formulera väldigt intressanta inlägg och frågor. Men så var det till sist en kvinna från Somalia som sa: vad är det största du själv har upplevt i livet? Och för mig var det då självklart att svara kärleken och mina barns födelse. Det var liksom för mig självklart att så var det. Det är liksom de stora existentiella upplevelserna som man kan ha. Men naturligtvis detta att man har kunnat ha ett yrke som man har trivts med. Att man där har träffat en väldigt massa människor som man har tyckt om. Och andra som man kanske tyckt mindre om. Det hör också till livet. Alltså att leva i ett samhälle är inte bara att leva bland människor som man omedelbart gillar. Utan andra som man kanske inte gillar eller som... ja. Det är livet, sådant är livet. Men detta att det är för mig den stora friheten att vi kan detta, att vi, om vi har möjlighet till detta. När vi lever vårt enda liv och att detta liv på något sätt ska bli vårt liv. Alltså man kan säga att detta var mitt liv. Och inte, alltså, att det inte bara är vad vi har konsumerat, vad vi har köpt i affären eller på något annat sätt konsumerat, utan att det är något att jag är på något sätt subjekt, ett subjekt i mitt eget liv. Det är,
Någon säger det, formulerar det som att man ska vara huvudperson i sitt eget liv. Jag tycker att det är lite egocentriskt på något sätt, att man är huvudperson i sitt eget liv. På ett sätt så är man där, men det beror ju på att man är instängd i denna kropp. Det var en av mina stora existentiella upplevelser var när jag var knappt 10 år gammal och plötsligt tänkte detta att men jag kommer ju aldrig att vara någon annan än den där. Det som är jag, det som är här och nu. Det var liksom en upplevelse för mig av ångest då. Alltså det var en sån där grundläggande ångestupplevelse jag hade plötsligt. Alltså, världen runt omkring mig, den försvann liksom i detta, denna insikt att jag kommer alltid att vara den där som har det där namnet som är född då och då och så vidare. Sen vänjer man sig vid det, men samtidigt tycker jag att den där upplevelsen för mig är den väldigt viktig. Och det har att göra med så är det andra temat här, nämligen jämlikhet. Detta att på något sätt är det så oerhört tillfälligt, inte bara att vi finns i denna världen, utan också att vi föds som barn till dem och dem i en alldeles bestämd situation. Vi har bestämda möjligheter i vårt liv att man skulle kunna tänka sig att vara vem som helst, att leva sig in i andras villkor. Jag vet att Gustav Fridolin har varit här och talat om solidaritet. Jag har för länge sedan skrivit en bok om solidaritet som heter Att se sig själv i andra. Som egentligen är en versrad hos Gunnar Ekelöf. En dikt som handlar om solidaritet. Som också är förresten ett ord som finns ungefär i den vändningen. Från en av de filosofer jag har läst mest av, Hegel, en tysk filosof från början av 1800-talet. Men jag tycker det är så bra det här, alltså detta att se sig själv i andra, det är som detta, då blir man fullt ut en människa. Att det är en väldigt tillfällighet, inte att man, bara att man finns, utan att man är, så att säga, den man är, att man är född där och där i världen med de och de föräldrarna, i den och den miljön, med de och de möjligheterna, den och den kroppen som bestämmer gränserna för vår yttre tillvaro och så vidare och så vidare och så vidare. Alltså, vi kan säga att det som är vår tids stora problem, det finns många problem, alltså det finns kriget, hotande kriget, det är som en fråga om liv och död, det finns, som jag kommer tillbaka till precis när jag slutar, det här med miljön, klimatet, något som hotar oss alla, alltså det är ju det, när man talar om miljön så brukar man tänka på den gröna miljön, det som inte är så grönt där ute, ja det finns gröna saker som där ute också så här års, när det snöar också som det gör just nu. Vi är själva natur. Det var en brittisk specialist på miljöfrågor som talar om att när vi talar om miljön så tänker vi bara, när vi talar om naturen så tänker vi på den gröna naturen. Vi tänker inte på den röda naturen som är vi själva. Det är det. Vårt blod, så att säga, det är den röda naturen som är en del, en total del av detta. Men jag kommer tillbaka till det lite grann. Det för mig är väldigt skrämmande i den tid som jag har upplevt. Jag har ju levt ett långt liv nu. Jag är född 3 månader före andra världskrigets utbrott. Så jag har långt perspektiv bakåt och glädje av ett rätt gott minne för mina personliga upplevelser och sånt där. Men det som jag tycker har varit det sorgligaste med de senaste årtiondenas utveckling är att vi lever i en tid när skillnaderna mellan människor, de ekonomiska skillnaderna, möjligheten har blivit, som blivit större, alltså skillnaden har blivit större och större. Ojämlikheten har tilltagit väldigt påtagligt. Alltså det finns ett exempel som jag vet att LO, fackföreningsrörelsen, brukar ta fram, men som jag tycker är väldigt talande. Det är alltså
skillnaden mellan en verkställande direktörs lön och en arbetares lön i samma företag. Då är det alltså så att 1950 så förtjänade en verkställande direktör i medeltal 22 gånger mer än sina arbetare. 1980, då var skillnaden bara 8 gånger. Idag är skillnaden passerat 60 gånger. Det säger någonting om utvecklingen från 80-talet och fram till idag. En utveckling som vi kanske inte riktigt tänker på, men den är egentligen oerhört påtaglig. Om vi ser ut över världen så ser vi att skillnaderna där är ännu större. Man brukar ofta jämföra med USA, där är skillnaderna flera hundra gånger i samma företag. Skillnaderna mellan människors förmögenheter är ännu större. Så att vi lever i ett väldigt ojämlikt samhälle idag. Det ser ut som det skulle bli mer och mer ojämlikt om ingenting förändras. Man kan säga att den jämlikhet som vi hade, jag ska inte idealisera samhället, det svenska samhället 1980, det fanns mycket negativt med det. Visst, jag upplevde, jag var i den tidiga medelåldern då, så jag såg ju det också. Men det var så närmare mellan människorna i det här mest avgörande avseendet, att möjligheterna var mer jämlika. Det finns en ideologi som jag ser som, alltså den har motiverat mycket av det här eländet. Den döpte sig själv 1938 i Paris till nyliberalismen. Ett ord som finns, svävar runt, men det har alltså en hård kärna. Det finns alltså ett antal mycket framstående, oerhört inflytelserika ekonomer som har varit nyliberaler, som verkligen har talat mycket om friheten. Jag behöver bara nämna Milton Friedman, amerikan, och en österrikare som levde sitt liv i många länder på jorden, eller i västvärlden, Friedrich Hayek. De var de stora ideologerna där. Hayek är väl den som står högst i kurs idag, men Friedman spelade en oerhört stor roll på den svenska utvecklingen, kan man lugnt säga. Nyliberalismen slog igenom politiskt ungefär 1980. 1979 blev Margaret Thatcher premiärminister i Storbritannien, och 1980 vann Reagan presidentvalet i USA, Ronald Reagan. I Sverige bör vi få in det här mer och mer på 80-talet. Vi hade något som kallades kanslihushögern, kanske vi kommer ihåg. Socialdemokratisk, men det fanns ju många utanför som drev på den här utvecklingen. Som de här många uppfattade som en frihet, men på ett sätt så var det en massa regler och förbud som försvann. Men det var det att det fanns också sådana där viktiga hemskor som också försvann. Att det blev som fritt fram att berika sig på andras bekostnad. Jag vill säga att våldsammast av utvecklingarna i något land i världen under de åren var ju den i Ryssland, som hade varit Sovjetunionen tidigare. Jag ska inte säga något positivt om Sovjet, det fanns oändligt mycket negativt att säga om detta. Jag upplevde det själv. Jag var där och forskade i diverse arkivpapper 1973 och såg ju ganska mycket, och ändå i metropolen i Moskva, hur det var ställt och hur människor hade det. Så det, jag ska inte tala ett gott ord om Sovjetunionen, mer än möjligen detta att alla hade sin som ofta väldigt torftiga bärgning. Det var det enda positiva med det landet. Och när Sovjet föll, så var det inte bara det som man hoppades då på, att nu ska man få en måttlig, rimlig frihet där.
Utan det var så att det där, alltså, ni ska tänka den där sovjetiska stat som ägde alla företag i detta, eller alla företag över en minimal nivå i detta enorma land. Att det var en fruktansvärt rik stat på ett sätt, alltså en supermakt som det var då. När Sovjetunionen föll så var omedelbart så ett antal människor, inte så få av dem, satt på centrala positioner i kommunistpartiet eller som företagsledare, det var andra av andra slag, men som kapade åt sig stora delar av den förmögenheten. Alltså hänsynslöst roffade åt sig detta. Det är ju de ryska oligarkerna. Det finns oligarker i andra länder som var del av Sovjetunionen också. Men det är nu de ryska oligarkerna vi ser framför oss. Vi ser ju också att oligarkernas oligark, det är Putin. Han är vansinnigt förmögen och rik. Den ryska utvecklingen kan man säga är ett skräckexempel. Men väldigt ojämlikhet. Alltså, det var det att någon ekonom som sa att Rysslands ekonomi är som, alltså Ryssland är mest som en bensinpump. Du vet, en sån där bensinmack. Alltså, all den där oljan som flödar ut över världen och ger massor av pengar. Och kol, nu hörde jag att EU ska sluta och köpa kol ifrån Ryssland, och det är alltid något. Men detta gjorde ju att plötsligt så kunde folk ändå få det lite bättre i början av Putins tid. Men nu är det på väg neråt, och nu är det som det stora kriget och den enorma desinformationen i Ryssland. Jag ska inte skylla nyliberalismen på nyliberalismen här, men den fanns med. Det fanns massor av nyliberala ekonomer i Ryssland vid denna tid. Det fanns en svensk ekonom som hette Anders Åslund som var väldigt viktig i den processen. Och det var en väldigt oklok process, kan jag väl lugnt säga. Att man hade kunnat tänka sig en mycket måttligare, beskedligare utveckling i det som en gång varit Sovjetunionen. Men så blev det inte. Och Sverige är ju som ett mönsterland i jämförelse med detta. Var det på Sovjettiden och är det fortfarande med alla de brister som finns i landet. Nyliberalismen, den slog ju igenom brett i Sverige med den ministerbild som vi hade mellan 1991 och 1994. Jag ska inte tala mycket om den, men den köpte ju flera, i synnerhet av Milton Friedmans idéer. Det får vi inte glömma, till exempel det här egendomliga friskolesystemet som vi har. Jag tycker att mycket väl man kan välja mellan skolor, visst. Men det här att vi har ett system där vi har stora skolkoncerner som tjänar miljarder på skattepengar, på våra pengar. Det är våra pengar som vi har betalt ut. Det tycker jag är ett verkligt oskick. Och det är alltså en idé som Milton Friedman hade. Han sa att varje förälder ska ha en voucher från staten. Alltså det som kallas skolpeng i Sverige. Och så kan man placera barnen var som helst. Och det tyckte han var en bra idé. Och det tyckte den svenska regeringen då var en bra idé. Och idag är det ju, åtminstone skolkoncernerna är väldigt impopulära. Jag har sysslat mycket med utbildningsfrågor och skolfrågor och sånt där. Och tycker att det är något av det hemskaste som finns i Sverige. Inte de enskilda skolorna, inte deras lärare, även om lärarna är färre och mindre kompetenta än lärarna i kommunala skolor. Men ingenting ont om detta, men att
Det är ett oskick. Alltså, jag kan mycket väl tänka sig mig det som man väl egentligen från början tänkt med den här reformen med olika pedagogiska inriktningar. Ni vet, det finns de där alternativen, Montessori och Waldorf och Freinet och allt vad det hette för någonting. Och det var från början ett villkor, men sen ströks det villkoret av en socialdemokratisk regering. Och då var det som fritt fram för de här skolföretagen som, alltså, får vi komma ihåg, är väldigt impopulära i Sverige. Alltså, det är inte många procent av människorna som håller på detta. Men alltså, lobbyisterna är väldigt mäktiga och väldigt stort inflytande över politiken i Sverige. Det tänker vi inte så mycket på, men visst är det så att de har en väldigt nära anknytning till partierna, vad partierna vill. Så att det är inte så att, alltså, vår vilja att 90% av svenskarna är emot detta, det spelar så stor roll. Och detta är bara ett exempel. Jag uppehåller mig vid det eftersom jag är så inne i de frågorna. Men jag tycker att det ojämlika samhället som ett resultat av detta är obehagligt, detta att det finns vissa människor som spenderar oändligt mycket och det finns andra människor som har det väldigt besvärligt. Förra föredraget så talade vi om äldreboenden till exempel i Sverige. Ja, det var speciellt i Mölndal, men det är hela Sverige, så jag vet, jag har en äldrebo som tyvärr är död nu, men han bodde en mycket kort tid innan han räddades därifrån på ett äldreboende. Och det är liksom, alltså, sättet man behandlar gamla människor som inte har en stor, inte har en familj, det hade han inte har massa uppbackning av ekonomiskt och så vidare. Sättet att behandla dem tycker jag är ofta förfärligt. Det är som några som har fallit utanför. Det finns många andra som är så. Vi ska inte tala om detta som är, tycker jag, nu den mest kontroversiella frågan i Sverige. Alltså flyktingarna, invandrarna. Att de ses som en belastning, inte som en tillgång. Men jag kan i min naivitet ofta tycka att det är fantastiskt detta, att vi har alla dessa människor som gör att på ett sätt så blir vi kulturellt mycket rikare med detta. Alltså, herregud, vi har massor av människor som har som första språk den fantastiska språk som persiska eller arabiska och så vidare. Men vi ser bara problemen och ekonomerna räknar att det är en kostnad med dem. I själva verket så är det ju så att man räknar så konstigt där att har man kontakt till exempel med sjukvården eller tar man en taxi eller åker man en buss, så kan man vara rätt säker på möjligheten att man får en person som inte har, man ser på det yttre, inte har sina rötter i Sverige, är väldigt stor. Alltså, alla de här nödvändiga jobben besätts till stor del nu av människor. Alltså, sjukvården är väldigt påfallande att det är så. Jag har varit i kontakt med den på senare tid och jag tror att jag har träffat en eller möjligen två personer som har varit, som det förr hette, pursvenska. Man kan säga att jag har. Men annars så är det dussintals som har rötter någon annanstans. Läkare, sköterskor, undersköterskor och så vidare. Och det är så oerhört viktigt. Men eftersom de där nödvändiga yrkena, de är så lågavlönade också, så ser det ut som en kostnad alltså. Det finns en bok av en man som heter en ekonom och statsvetare som heter P.H. Hansson som går igenom just detta, hur man räknar det, va? Att det blir en stor kostnad. För det verket, hur skulle vi fungera egentligen utan all denna arbetskraft utifrån, i synnerhet som befolkningen blir äldre och äldre, som jag ju själv är ett exempel på. Just detta,
Jag kan se här att det här är där friheten och jämlikheten glider in i varandra. Där jämlikheten är en nödvändighet för friheten. För de här människorna, för invandrarna, för alla de fattigaste, de gamla, de svagaste, de sjukaste. Deras frihet, den frihet de kan ha, så är jämlikheten väldigt viktig. Men vi håller på att förlora den. Alltså, vi får sen mindre och mindre klasser och rikare och rikare människor som kan naturligtvis ha sina lyxhus och lyxbilar och lyxbåtar och vad ni vill i lyx. Men jag känner att de är inte heller särskilt fria. De kan inte ta ett steg utan att de måste ha hjälp av RUT och ROT och vad det är för några som finns i deras hus. Inget ont i sig om RUT och ROT, de kan behövas. Men det har för mig att det är liksom ofta ett lyxlireri. Som jag brukar säga, och min fru brukar säga, att aldrig en RUT över vår tröskel. ROT kan vi ha behov av ibland. Vi målade vårt fritidshus utvändigt. Ett litet hus med höga gavlar. Och det hade vi inte klarat, kan jag lugnt säga, utan en rotgubbe. Han hade gärna fått all betalning, men den var avdragen där. Men i alla fall, nog om det. Det jag kommer tillbaka till är att vi på något sätt håller på att begränsa den här friheten genom den växande ojämlikheten. Att för mig hänger de bägge samman. Det goda livet är ett liv där människor kan utvecklas i alla avseenden, inte minst socialt och kulturellt. Samtidigt är det till sist väldigt viktigt att säga att frihet, den är ju tom utan ansvar. Ansvaret är väldigt viktigt. Ansvaret, det gäller inte bara nuet, vårt nu, utan det gäller ju också framtiden. Det är en framtid som, några kommer att uppleva större delar av den, andra kommer att uppleva mindre delar av framtiden. Men framtiden fortsätter. Vi kan se nästa generation. Jag är själv lyckligt lottad. Jag har barn, jag har barnbarn, jag har barnbarns barn. Jag kan liksom se framtiden framför mig. Unga människor som kommer att leva långt efter min tid. Det är liksom en härlig tanke detta. Och även om vi inte hade haft barn så kan vi alltid tänka detta. Att det finns nya generationer som ska komma där. De har också rätt till en frihet. Vi får inte inkräkta på deras frihet. Jag tycker med en växande ojämlikhet så inkräktar vi på den friheten. Och till sist så inkräktar vi väldigt mycket på den friheten. Genom att vi så mycket nonchalerar klimatet, miljön. Alltså allt det som vi lever i och ytterst av. Man måste ju komma ihåg detta att vi är alla levande varelser. Vi är människor, men det betyder också att vi är däggdjur, att vi är djur. Vi är alla, precis som varje spindel eller loppa eller kossa eller vad ni vill, är vi beroende av växternas fotosyntes. Vi kan inte leva på annat än växter eller om vi går omvägen över djur. All energi kommer från växterna och nu har biologerna ju mer och mer kartlagt alltså svamparnas enorma betydelse. Svampar och växter. Svamparna kan inte heller normalt sett skapa någon klorofyll. De är inte mäktiga till någon fotosyntes, men de finns där innästlade i detta liv som den här Sheldrake som har skrivit en väldigt fin bok om svampar nyligen som jag har läst, som jag tycker är underbar. Alltså miljön är också en del av vårt liv, av oss. Vi är totalt beroende av vår miljö och vi måste tänka på det mer och på framtiden, klimatet, vad vi gör åt klimatet. Inte hindra möjligheterna som många politiker nu gör, hindra möjligheterna till att minska beroendet av fossila bränslen. Det är beroende som också gör oss beroende, gör Europa beroende av Ryssland. Ger Ryssland pengar med vars hjälp de kan föra ett krig. Vi måste snabbt göra oss av med de fossila bränslena. Som ni alla vet är ju egentligen
gamla växter som har legat oerhört länge i jorden och blivit till olja och så vidare som man kan elda och förstöra atmosfären med. Som sagt, vi har många hot, men jag tror också att vi har många möjligheter. Putin och hans fruktansvärda krig är det närmaste hotet. Det har vi, som känner vi som sagt in på oss. Men det finns många andra som vi inte får glömma. Det gäller den skenande ojämlikheten och det gäller klimatet, det gäller och därmed hela den miljö som vårt liv är anpassat, förankrat i, som vi är en del av, som vår frihet och vår jämlikhet är beroende av. Tack. Då är ordet fritt. Om det är någon som har någon tanke, fråga. Vinka gärna. Har vi några på nätet? Ja. Vi tar mikrofonen. Frihet och jämlikhet. Friheten innebär ju att man kan fatta bra beslut och dåliga beslut om sitt eget liv. Och det kan ju dels vara självförvållat hur liksom ens framgång i livet. Och det blir inte då jämlikt med kanske andra som har fattat bättre beslut. Så måste vi inte acceptera att vi hamnar inte lika i livet. Om vi ska ha frihet? Nej, alltså på ett sätt så har du naturligtvis alldeles rätt. Men det är det, alltså vi kan fatta kloka och dåliga beslut. Men kan vi fatta dessa beslut? Alltså det är den grundläggande friheten. Kan vi fatta de besluten? Alltså en människa som är född så här längst ner i ett samhälle eller i en värld har väldigt få möjligheter att fatta beslut överhuvudtaget. Där är det fråga om ett överlevande från dag till dag. Alltså, vi som tycker att vi har kunnat fatta beslut, några av dem som vi har gjort, de har varit dåliga, alldeles uppenbart. Andra har varit bättre. Man har ansvar för sitt liv. Men man har stort ansvar som man har resurser. Det. Både ekonomiska och andra resurser. Jag kan vara född med svåra handikapp. Då är min frihet begränsad av detta. Jag kan vara född i en oerhörd fattigdom där möjligheterna är väldigt små. Där kanske 1 av 1000 eller 1 av 10 000 kan komma upp sig, men inte fler. Alltså, det som är oroligt med dagens samhälle är detta att skolan sorterar människor på ett sätt som den inte gjorde för 30, 40, 50 år sedan. Det var väldigt många från till exempel från arbetarhem som fick studera vidare och så. Men det är mycket färre nu. Och det är något som oroar mig väldigt mycket detta. För att jag menar, jag kan ju se på mina egna studenter som nu börjar bli gamla allesammans, vill jag säga. Men att de hade alltså möjligheter, många av dem. Jag har haft många doktorander som har kommit från fjärran länder, från Argentina, från Colombia, från Libanon, från Iran, från Polen. Som så här, också har kommit in i detta och kunnat utvecklas i detta. Och jag tycker men just detta är det, gör att så här, en viss grundläggande jämlikhet är nödvändig för vår frihet. Också vår frihet att fatta dåliga beslut. Och kanske man också kan säga det att vi måste ha ett samhälle där man kan fatta åtminstone något dåligt beslut. Alltså det som jag tycker har varit något av det allra bästa av det svenska samhället som vi har kvar en del av men som är hotat. Det är detta att ge människor en andra chans, en tredje chans, en fjärde chans. Att vi har den här underbara skandinaviska uppfinning som heter folkbildning med folkhögskolor, med
alla möjliga bildningscirklar och vad ni vill. Att detta är en oerhörd tillgång som har exporterats i andra länder men som nu är ganska hotad här. Alltså detta, den andra chansen, den tredje chansen, det tycker jag är väldigt viktigt i livet. Ja, det kan jag väl hålla med om. Om man har väldigt dåliga förutsättningar, men allt annat lika så att säga, så kan man ändå fatta olika beslut. Och, ja då. Och då får man ju ta sina konsekvenser. Absolut. Och alltså, sen kan man få nya chanser, det håller jag också med. Ja, visst, men det, så är det absolut. Fler frågor, tankar? Alltså det är väldigt viktigt för mig, väldigt viktigt för mig är ju detta att frihet innebär också ansvar. Det var någon här på första. Nej, ja. Ja, okej. Okay. Ja, men Birger kan. Tack så mycket för alla dina synpunkter. Vi känner varandra ganska väl sedan många år tillbaka i tiden. Det finns en sak som du inte tog upp. Du hade inte tid med det säkert. Och det är detta med korruption. Ja. Och jag har ju närmat mig detta ämne gradvis under 10, 20, 25 år kanske. Jag trodde korruption tidigare väsentligen gällde att överräcka pengar under bordet till sin partner. Men man har ju i kretsar som arbetar med sådana problem vidgat begreppet kraftigt. Och det viktigaste som kanske torsar en del som du talar om här, det är ju tilltro till andra människor och tilltro till myndigheter. Mm. Och det är det som vi har sett så förskräckligt i Sovjetunionen. Mm. Det var ju en centralstyrning. Man hade ju aldrig varit med om något som vi menar vara demokrati och så. En auktoritetstro från tsartiden och framåt. Vad som sen hände, det var ju att när det hela upplöstes, då fanns det ingen beredskap. Folk var inte vana med någonting som liknar demokrati som vi sysslar med. Man kände inte begreppen. Man var alltid underlägsen. Då fick jag uppleva en del saker själv som materialvetenskapare. Nämligen detta, att det fanns ju då rätt mycket kapital bundet i försvarsindustrin. Och det gällde till exempel värdefulla material. Det finns ju ädelmetaller i gamla Sovjetunionen ganska mycket. Vad skulle man göra med detta? Jo, då var det ju kanske på den tiden oligarkerna startade sin verksamhet. Alltså man kunde ta till sig detta. Och man skulle göra pengar på det. Det kunde man inte göra i Ryssland. För att det fanns inte pengar eller resurser i detta. Utan måste sälja det internationellt. Hur gör man då? Jo, man kan inte sälja ut det för att det måste specificeras. Och det fanns det olika specifikationsorgan. Till exempel i Helsingfors som kunde göra detta. Så man kunde få certifiering. So far so good. Men det räckte inte med detta. Man måste hitta en kund. Och då måste man veta om man nu har till exempel beryllium, ett värdefullt ämne. Vem är intresserad av beryllium? Var kan det användas någonstans? Jag fick några samtal då via min högskolas ledning om detta. Första gången så var jag för naiv. Jag var inte beredd på den där frågan. Så jag lade några idéer. Nästa gång så stoppade jag där. Därför att då bildade det oligarkerna alltså, och de kunde ha det fritt spelrum. Alltså. Det fanns inga motsystem, ingenting. Och Ryssland var väldigt, väldigt svagt. Människorna orkade inte, kunde inte stå emot detta. Därför tycker jag, som det ser ut nu, att det är mycket värre nu i Ryssland än det var i varje fall senare delen av Sovjetunionens tid. Mm. Det är min privata tolkning. Ja, men det är
Jag förstår detta, och just det här med korruption naturligtvis, det är oerhört väsentligt. Vi har ju en gammal kollega, Bo Rothstein, som har sysslat mycket med detta och tilltro den dess avgörande betydelse, som ju har sett oroande tecken i Sverige också på att vi har inte mycket korruption, men det smyger sig in, det smyger sig på alltså. Det är väldigt obehagligt, men det är klart alltså att jag kan väl hålla med om det. Sovjet under Gorbachev var nog på väg att bli något, i alla fall något bättre än det är nu. Va? Nu det är ett förfärligt land. Jag var ju väldigt skeptisk, uttryckte det ofta på 90-talet. Alla sa nu är Ryssland en demokrati. Att, så lätt är det inte. Utan det är något som byggs upp sten för sten. Va? Att det gav alltså de som hade en favoriserad position redan i Sovjet, många av dem, en möjlighet att när det plötsligt fältet var fritt så kunde de hantera, skapa sina enorma förmögenheter som de nu sitter på. Och ja, en del av de här förmögenheterna, de låses nu för dem. Men man har förlorat Chelsea, fotbollsklubben och annat, men som sagt, korruption är något oerhört viktigt. Tilltro är en viktig del av vår frihet som vi ofta tar för given, men ändå. Du har stannat vid Rysslands krig mot Ukraina en del ikväll, och jag har lyssnat på några radiodokumentärer där det sägs från, enligt mig, seriöst håll att Putin har ett väldigt stöd i den rysk-ortodoxa kyrkan. Och då är min fråga, kan du kommentera på det? Och i så fall, vad är det för ideologiskt stoff som ligger till grund för den typen av ställningstaganden från rysk-ortodoxa kyrkan? Ja, det är ju själva patriarken som är väldigt nära vän till Putin. Alltså det, bara säga det parentes, alltså det råkar nämligen vara så att jag har en före detta doktorand, han är professor i Uppsala nu i idéhistoria, som är gift med en ryska som är ortodox, rysk-ortodox. Och han har också övergått, konverterat till det rysk-ortodoxa. Men säga att den svenska rysk-ortodoxa kyrkan tar avstånd ifrån detta, tar avstånd från kriget. Men däremot, alltså, jag tror att man måste förstå som den sovjetiska bakgrunden. Där var det ju så alltså att kyrkan var väldigt nedtryckt. Den tolererades inom vissa mycket snäva gränser. Man hade ett enormt museum, ateistiska museet. Som, jag var på ett sätt ett väldigt kuriöst museum som jag var på någon gång. I varje fall, patriarken blev omedelbart mycket förtjust när Sovjetunionen föll. Hade nära relationer till den nya statsmakten. Och så har det förblivit. Och för Putin är det alltså taktiskt väldigt, väldigt bra att vara nära den ortodoxa kyrkan. Alltså, jag säger det här med skillnaden med svenska, det är ju detta att det ligger, så att säga, jag tror inte det ligger i självklart i den rysk-ortodoxa tron, även om den naturligtvis har vuxit fram i nära samröre, var ju oerhört nära allierad med tsarmakten en gång i tiden. Men som jag tror att det är nu, så är det detta att man har hållit på den här härskande hästen som har gett en frihet, och Putin har ju dessutom visat sig vara aktiv i den ortodoxa kyrkan. Så att nu tappar jag bort hans namn, alltså, ja just det, patriarken, exakt. Att han har varit så här, väldigt ledande i detta, och det är klart att rysk-ortodoxa kyrkan i Ryssland är ju väldigt hierarkisk, så att det är nog så att stödet är väldigt starkt därifrån. Men teologiskt vet jag inte hur man ska liksom förklara det, för jag tycker inte det är självklart att det ska vara så, utan det tror jag är en massa politiska förhållanden bakom detta. Först Sovjetunionen, först närheten till tsarmakten, sen Sovjetunionen och sedan detta. Får jag ge en kommentar till just med kyrkan där, för jag tycker att
man redan kejsar Konstantin kan konstatera, jag som pacifist kan ju konstatera att kyrkan före Konstantin var i princip pacifistisk. Ja. När kyrkan, när kristendomen blev statsreligion, ja, ja, då svarade man ju genom att samhällsanpassa sig, göra sig lite lydigare liksom, ja, ja, att betala tillbaks, att det är det här med makt korrumperar. Jag får förmåner, ja, och jag betalar genom att ta bort det mest anstötliga i mitt budskap. Så ja, att vi har ju sett det för tusentals år sedan också, samma fenomen. Och det är människor, det är bristfulla människor. Visst är det det. Ja. Visst är det det. Nej, det är klart att detta är helt avgörande med Konstantin och ja, detta. Att, att han har ett stort inflytande teologiskt sett också. Jag ska be att få tacka så hemskt mycket för ett fantastiskt intressant föredrag. Jag ska direkt när jag kommer hem skicka en länk till Liberalerna i Mölndal och säga att det här måste ni lyssna på. Det här var mumma för er. Det här var det bästa valföredrag ni kunde ha fått. För att det finns, i Liberalerna finns det ju både det här med frihetsbegreppet då, som de har lite, de går ofta vilse i det. Mm. Så att jag tror de skulle ha nytta av att lyssna på det. Och sen talar du även om friskolor och vård och annat som på ett sätt som jag tror de skulle också behöva fundera lite grann på det du säger. Det. Jättebra. Sen kanske det inte blir så populärt, en annan sak. Vi pratade om diskurs förut och jag står mer för diss än kurs. Men sen var det en fråga som jag har ställt till alla föredragshållare. Nämligen om du skulle peka ut några begrepp som typiskt svenska värderingar. Inte för att de kommer från Sverige utan för att de i praktiken gäller i Sverige. Så här, folk som kommer utifrån måste förstå att när man bor och verkar i Sverige så måste man liksom lite gilla läget. Det är ungefär det här som gäller här liksom. Vad skulle du tänka på då i så fall? Jag hade en fantastisk elev, doktorand, disputerade på lysande sätt som hette Amanda Peralta. Hon kom från Argentina. Hon hade varit engagerad i kampen mot diktaturen i Argentina. Väl då också varit väldigt militant och upplevt att just det här militanta var alldeles fel. Så hon blev också väldigt antikrigisk. Men jag hade väldigt glädje av henne därför att hon var doktorand alltså, och jag hade ju anledning att tala. Familjevis lärde vi känna varandra också närmare. Hon talade mycket om det typiskt svenska som man ju aldrig ser. En viktig sak är ju till exempel detta att vi höjer väldigt ogärna rösten. Det var något som alltså, åtminstone på, när hon kom till Sverige, de flyktingar, invandrare som kom fick lära sig att ni ska vara rätt lågmälda. Inte sitta och ropa och skrika som ni brukar göra hemma på kaféerna i Buenos Aires eller i Teheran, utan vara lågmälda och lite försiktiga sådär. Det var liksom det som beteendet som jag tror att det är rätt viktigt detta. Jag uppfattade mig att det fanns ett osvensk drag bland alla svenskar, och det är att jag gestikulerar mycket. Det brukar man inte göra i Sverige, påstås, men jag viftar och vinkar. Men det är alltså väldigt grundläggande, väldigt enkla beteendesaker som hon fäster sig vid. Och sen är det ju också detta att vi har ett rätt stort behov av, eller väldigt stort behov av trygghet. Vilket naturligtvis har att göra med, men jag har säkert varit inne och tassat på de markerna själv när jag har talat här nu. Men tryggheten är väldigt stor. Alltså, jag kommer ihåg att det för oändligt länge sedan blev jag professor. Det var på 70-talet och det är förhistorien. Men då kom jag ihåg att hon blev så häpen när hon förstod att en professor i Sverige sitter på livstid. Nu är det ju tills vidare anställningar, men då var det på livstid. Man kunde bara avsättas i domstol alltså.
Det var man var väldigt säker. Det tyckte hon var helt bisarrt system. Man behövde som professor inte göra ett dugg egentligen. Kanske hålla några föreläsningar då och då. Man behövde inte forska om man inte ville och så vidare. Att det var för henne något som var så otänkbart. Alltså hon tänkte tillbaka till Buenos Aires, till universitetet. Eller var det kanske La Plata hon hade studerat i båda städerna. Alltså professorerna där, de måste prestera hela tiden för att få sitta kvar. Annars så kick out. Så det var också, alltså jag tror också detta att vi har ett stort behov av trygghet. Och det, jag tror det går djupt i mig också detta. Sen åsiktsmässigt, det finns ju saker som uppenbarligen är åsiktsskiljande idag. Det är invandringen, det kan vi lugnt säga. Det har en del att göra också med den ekonomiska friheten och så. Det är gränserna för den. Där tror jag att vi kan vara genuint oense på många punkter. Frihet, jämlikhet, där kan vi vara genuint oense. Däremot nu, alltså homofoba åsikter. Alltså, uttrycker man något sådant så är man lite utanför. Då är man hemmahörande i så här, ett gammalt, unket Sverige. En riktig svensk är för abort inom de gränser vi har och så vidare. Så det finns vissa saker som kan vara särskilja oss alltså. Men det som en flykting i slutet av 70-talet eller på 70-talet märkte först, det var alltså detta att man ska vara lite lugn och stillsam. Och det tror jag har betydelse för överhuvudtaget vad vi tycker. Vi säger att vi vill inte gräla. Vi vill inte att åsiktsskillnaderna ska vara för bråddjupa. Det ligger väl i detta. För är de det, så blir man eld och lågor. Och då kan man... Får jag återkomma till lite, du var inne på det här med inkomstskillnaderna. Det var nämligen så att en av våra allra första temakvällar här i församlingen, det var 1991, med rubriken Klassamhället finns det kvar. Ja. Med Jan Josefsson som då hade gjort sitt tv-program om Femmans spårvagn. Om någon just det, det såg jag. Och vi hade en panel då med allt ifrån moderater till KPMLR som pratade om just det här klassamhället finns det kvar. Det vi landade i då 1991, det är alltså ganska nära då när det var som minst klasskillnader i Sverige på 80-talet. Det var att just då var det inte jättestora inkomstskillnader upplevde vi. Men däremot så avspeglades klasskillnaderna i synen på utbildning till exempel. Vilka förväntningar som fanns från föräldrar på barnen. Och det är klart, där ligger ju fröet också ökade klasskillnader. Men om man nu ser då på, nu senast läste jag idag i tidningen att antalet miljardärer i Sverige är nu över 500. Ja, vi är extrema. Det finns inget land i världen, bortsett från rena skatteparadis, som har så många miljardärer i förhållande till sin folkmängd. Och vi vet ju samtidigt att det finns undersökningar på det, att ett samhälle som rymmer enormt stora skillnader är instabilt. Ja. Kan du kommentera någonting om det där? Ja, det här, alltså jämlikhetsanden kallades en bok på svenska som ska vara, på god svenska ska vara jämlikhetsandan. Den kom för 10-15 år sedan. Men jag tror att det är väldigt... Alltså väldigt viktigt detta, tanken att insikten att jämlikhet är grunden för stabilitet. Alltså detta man kan känna in sig i andra, att det inte är bråddjupa klasskillnader mellan. Och det tror jag är väldigt viktigt, detta att man har någonting grundläggande gemensamt där. Förväntningarna, det som ni talade om då 1991, alltså det är ju sorgligt, för då hade detta förändrats redan, för att föräldrar till, jag kommer själv, att min far var präst i Skåne,
Men han var så att säga, en som hade kommit från fattiga förhållanden och så. Han tillhörde de inte allt för många av de som var födda i början av 1900-talet som fick möjlighet till denna utveckling. Men det var ju många, många fler från 50-talet och framåt som blev så. De flesta av mina vänner och bekanta var sådana, ofta kom från arbetarhem eller små förhållanden. Men där fanns alltså detta. Alltså, dels så fanns det föräldrar som hade ambitioner att barnen skulle studera. Men det fanns också lärare som uppmuntrade till fortsatta studier. Jag tror att det är väldigt viktigt att det finns liksom en skola där detta... Alltså, min egen kära fru, hennes föräldrar hade en liten speceriaffär i Majorna i Göteborg. Och det var så hon berättade någon gång. Vi talade helt enkelt om det intressanta ämnet. Vad är det viktigaste som har hänt i ditt liv? Vad har förändrat ditt liv allra mest? Och då sa hon att det var helt enkelt när hon gick i var det sjätte klassen sånt där, i skolan. Så fick hennes mamma ett telefonsamtal. Och verkade så häpen. Och samtidigt så tittade hon hela tiden på sin dotter då. Mer och mer förvånad. Och sen var det detta att det var, när samtalet var över sa hon att det var din lärare som sa att du måste fortsätta att studera. Och där hade denna mamma inte tänkt tanken. Men det fanns en lärare som sa att här är den här tjejen, hon är väldigt begåvad, väldigt duktig i skolan och så. Och hon är inte ensam om detta, denna bakgrund, utan de var tusentals. Men jag rädd för att de är färre nu. Mycket färre nu. Att det har delvis med föräldrars förväntningar att göra. Men också med skolans möjligheter att plocka fram de här. Alltså det är som om vissa barn var dömda från början till någonting. Ja. Du nämnde att du var prästson och allt det här. Vad har du idag för relation till, eller vad har du genom livet haft för relation till kyrka och tro? Ja, men kan man säga så här att det är klart jag har den här bakgrunden och bakgrunden är väldigt viktig för en. Det gör ju detta jag kan fortfarande, åtminstone den gamla högmässoordningen, eftersom jag måste gå i kyrkan ganska mycket. Ja, sen har jag till och med läst lite grann, som jag sa, lite teologi faktiskt. Men då för att bli lärare, som jag inte blev folkhögskolelärare. Sen tror jag väl i och för sig att mitt politiska engagemang som alltid har varit åt vänster, kan man väl säga. Utan att jag har varit partiansluten eller så har det varit åt vänster, tveklöst åt vänster. Och jag uppfattar att det finns någonting i kristendomen, den kristendom som jag tyckte var det fina med den, som var vänster. Alltså att, jag menar, bergspredikan är ju en vänsterpredikan ändå. Det kommer man inte ifrån. Så att, och en hel del andra ord som, ja. Så tycker jag det att, i sig det du talade om det här med Konstantin den store och kyrkan blir stadskyrka, att det är något som förändras där, att man försöker gräva upp det. Jag tycker ju, men jag har stor respekt för dagens svenska kyrka, som jag uppfattar, alltså 68-kyrkan som den kallas från motståndarna. Det tycker jag är fint. KG Hammar, som jag ytligt känt väldigt länge, tycker jag är en bra person och står för väldigt bra åsikter. Och så. Men det är kyrkan som moralfabrikant på något sätt? Ja, när du säger fabrikant så låter det så lite mystiskt, men, eller lite nedlåtande. Men har man inte någon religiös tro, va, blir det ju så. Ja, men jag har respekt för den religiösa tron. Mm. Jag vill säga, all tolerant religiös tro.
exempel. Så är den kristen eller muslimsk eller buddhistisk eller vad som helst, så har jag respekt för det. Mm. Vi hade ju professor David Thurfjell här för några år sedan. Han var inne på, han har ju skrivit böcker om det här, men just att svenskarna är så mycket mer religiösa än de förstår. Ja. Han menar ju, och det är intressant när man jämför. Jag har jobbat i Polen på 70-80-talet. Välfyllda kyrkor, och kyrkan har haft en oerhört stark position där. Samtidigt märker man då när flyktingvågen kom, så var ju Sverige, det sekulariserade Sverige, så oerhört mycket mer generöst. Så min bild är ju att kyrkan lyckades åtminstone plantera någon slags människosyn. Ja. Men man förknippar den inte längre med tron på något sätt. Nej, jag kan väl, det var någon sorts fromhet inför livet, inför livet i alla dess former. Ett av mina tidiga intressen som jag sedan aldrig kommit att fördjupa, men som alltid har varit en del av mig, det har varit intresse för biologi, för livet i den här vida meningen. Jag kan som känna en häpnad över detta, att det som jag uppfattar som ett oerhört anspråkslöst ursprung och allt detta märkliga utvecklats. Alltså, jag läser med väldig förtjusning böcker om evolutionsbiologi och sådant. Eller den här boken om svamparna och så vidare. Jag har läst massor av böcker, särskilt hade jag ett intresse för insekter när jag var pojke och ung och sådär. Och det kan jag känna, liksom det där fantastiska rikedom som har kommit ur så lite, ur något så enkelt. Tack så mycket. Jag undrar hur du ser på framtiden, optimistiskt, pessimistiskt. Om man tänker på hur kapitalet styr och de styrande känner varandra, och man ser politiker som har pratat väldigt mycket vänster, men när de sen slutar då de har väldigt goda kontakter med hela världen och så vidare. Orbán i Ungern, trots att oppositionen går ihop, vinner. Vad är det han ger folket? Det var den frågan. Och sen hade jag en fråga till. Med Berlinmuren som Sovjet var med och lät bygga upp. Varför lät de riva ner den? Vad hände? Vet man? Har man insikt om detta? Ja, det var en mycket stor fråga, en något mer begränsad fråga. Men alltså, jag brukar det här inför pessimism och optimism, så brukar jag citera den store italienske filosofen, marxisten Antonio Gramsci, som säger ungefär så här, att det gäller att vara pessimist i tanken och optimist i handlingen. Jag tycker det är ett underbart ord detta. Alltså, man måste se alla farorna som hotar, och de är många. Jag tror jag slutade med detta, det här med kriget som nu plötsligt finns igen i Europa, med den skenande ojämlikheten, med klimatet och därmed allt som har med miljön att göra. Det finns många anledningar att vara pessimistisk, men ändå, alltså, när man gör något så försöker man förändra något. Men man kan säga, det sägs ofta då att det man kan göra det är som en droppe i havet. Men då ska man alltid tänka på att havet, det består av droppar. Att vi är en droppe i havet, men havet är enbart droppar. Så ja, pessimist i tanken, optimist i handlingen. Och sen så var det Berlinmuren. Ja, det var ju som en väldigt tydlig strategi av den sista sovjetiska ledaren, den sista, och jag vågar säga den enda riktigt aktningsvärda sovjetiska ledaren, nämligen Mikhail Gorbachev. Alltså, jag säger ju det, att det var ju ett elände att det inte var Jeltsin, den här fyllkajan, som var den sista sovjetledaren, och att det var Gorbachev som tog över i Ryssland. För Gorbachev var ju en oerhört klok politiker.
Han var på ett sätt reträtternas mästare, va? Det var någon som, det var Enzensberger, den tyske författaren Enzensberger, som kallade honom en mästare på reträtter. Men det var ju en fråga om reträtter där. Han ville inte ha kvar det här väldet. Och Berlinmuren var ju den mest påtagliga yttre symbolen för detta. Och när Honecker högsta hönset i gamla Östtyskland bad om hjälp där det började demonstreras mycket, till exempel i kyrkorna var väldigt viktiga där. Jag var själv i Dresden och där hände ju väldigt mycket. Men när Gorbachev sa att vi kommer inte att ingripa här, då var det slaget förlorat. Och då var det ju till sist så att ja, muren föll och den revs ju från början faktiskt av DDR, att plötsligt så upphörde vakt. Alla de där som med K-pistar vaktade muren, de bara fick order att de skulle lägga ner vapnen. Och då var det öppet. Och det var ju, eftersom jag kände väldigt många i DDR, så och särskilt en man som heter Lutz, som sa att han och hans fru, de var bland de första som gick över muren. Och sen så gick de så småningom hem och sov över natten. Och sen så sa han till sin fru, var det där verkligt eller var det bara en dröm? Men det var något verkligt. Alltså jag menar att det fanns alltså en klok beräkning bakom, ett klokt beslut bakom det här att låta Berlinmuren falla. Men det som Gorbachev ju inte kunde se var alla konsekvenserna av detta. Inte i Tyskland i första hand, men i Ryssland där du blev. Jag minns att jag träffade en tysk, östtysk präst några år efter murens fall. Och han sa att han tyckte att det han hittills hade sett var mest att enda skillnaden var att bojorna nu var gyllene. Det var hans beskrivning ja, av det hela. Ja, ja. Jag har en fråga kvar. Man tänker, den här, det är ingen tillfällighet att den här serien äger rum just nu, det här halvåret. För vi har ett riksdagsval i september. Om du fick drömma, vad skulle du önska att den här valrörelsen skulle handla om? Vad skulle du önska som huvudfrågor i det här valet? Ja, jag önskar, som jag tror många, att inte NATO ska bli en valfråga. Jag önskar inte heller att Sverige inte ska gå med i NATO. Alltså det enda rationella jag kan se i denna hemska Putins handlande, det är ju detta att han känner sig trängd av NATO. Att då om också Finland och Sverige ska gå med i NATO, då har han plötsligt NATO inför den gränsen också. Jag tror att det är farligt, alltså när mannen är visade sig farlig. Så det önskar jag inte ska bli en valfråga, att det inte ska bli något med NATO. Men sen önskar jag ju att man ska ha väldigt stort fokus på två stora frågor, nämligen som jag har tagit upp här. Alltså å ena sidan jämlikheten, att försöka motverka den skenande ojämlikheten. Och den andra är alltså klimatet och miljön i vid mening. Det tycker jag ska vara huvudfrågorna. Och jag är rädd att de inte kommer att bli det, men det är min förhoppning. Ja. Tusen tack så mycket. Ja. Ja, tack så mycket. Påminna om alltså att nästa tisdag den 12, då kommer Ann Heberlein på temat en liberal konservativ teologi. Välkommen också. Tack. Ja. Ja.